åker till Berga. Så tar de, jag brukar skoja säga, vi gör som uppe i Mora på Vasaloppet. Vi tar dem allt eftersom här. Jag har fingret på starten med 567. Rasmus Moen hällande på uppdrag. Allting fortfarande, då 10, men inte 10. Rasmus Moen, nu får det vattare på. Där är han. Rasmus Moen, jättebra, går 2. Men det var alltså 42 sekunder mellan Grenningen. Tredje plats, Rasmus Varg. 4 i mål, Håkan Österholm. Autobarage, en femteplats, det duger det. Va? Det duger det bra. Pelle Nilsson stryker vi av och vi petar in han på plats nummer 5. Efter Pelle Nilsson så tar vi in i mål för